Hallå, jag är Kasem. Jag är grundare av CodeVid, kasem.com. Den här kursen förklarar hur man arbetar med sekvens- och tidsseriedata för regressionsuppgifter med hjälp av långa korttidsminnen, LSTM, nätverk. LSTM kan användas för klassificering och regression, men huvudfokus i denna kurs är regression, eftersom du måste känna till regressionen för tidsserieprediktion. Låt mig börja med LSTM-nätverket i början. Människor börjar inte tänka från början varje sekund. När du tittar på den här kursen förstår du varje ord baserat på din förståelse av tidigare ord. Du slänger inte allt och börjar tänka från början igen. Dina tankar har uthållighet. Traditionella neurala nätverk kan inte göra detta, och det verkar som en stor brist. Föreställ dig till exempel att du vill klassificera vilken typ av händelse som händer vid varje punkt i en film. Det är oklart hur ett traditionellt neuralt nätverk kan använda sina resonemang om tidigare händelser i filmen för att informera senare. Ett LSTM-nätverk är en typ av återkommande neuralt nätverk, RNN, som kan lära sig långsiktiga beroenden mellan tidssteg av sekvensdata. Long Short Time Memory Network är ett avancerat RNN, ett sekventiellt nätverk, som tillåter information att bestå. Det är kapabelt att hantera problemet med försvinnande gradient som RNN står inför. Ett återkommande neuralt nätverk är också känt som RNN, används för beständigt minne. LSTM-nätverksarkitektur. Kärnkomponenterna i ett LSTM-nätverk är ett sekvensinmatningsskikt och ett LSTM-skikt. Ett sekvensinmatningslager matar in sekvens- eller tidsseriedata till nätverket. Ett LSTM-lager läser långsiktiga beroenden mellan tidssteg för sekvensdata. Detta diagram illustrerar arkitekturen för ett enkelt LSTM-nätverk för klassificering. Nätverket börjar med ett sekvensinmatningslager följt av ett LSTM-lager. För att förutsäga klassetiketter slutar nätverket med ett helt anslutet lager, ett softmax-lager och ett klassificeringsdatalager. Detta diagram illustrerar arkitekturen för ett enkelt LSTM-nätverk för regression. Nätverket börjar med ett sekvensinmatningslager följt av ett LSTM-lager. Nätverket slutar med ett helt anslutet lager och ett regressionsutgångslager. Vi blev bekanta med lite LSTM-arkitektur, nu lär vi oss hur man implementerar dessa nätverk i MATLAB. För implementering av ett nätverk i MATLAB måste du definiera lagret i ditt nätverk i en array som kallas lager. Till exempel, i den här bilden kan du se hur du definierar en klassificering i LSTM-nätverk. För att skapa ett LSTM-nätverk för sekvens till etikettklassificering, skapa en lagerarray som innehåller ett sekvensinmatningslager, ett LSTM-lager, ett helt anslutet lager, ett softmax-lager och ett klassificeringsdatalager. Dessa är lagren i ett LSTM-nätverk. Den startas av sekvensinmatningsskiktet. Ingången för detta lager är antalet funktioner. Ställ in storleken på sekvensindatalagret till antalet funktioner i indatadata. I det här exemplet är antalet funktioner 12. Nästa lager är LSTM-lager. För LSTM-lagret, ange antalet dolda enheter och utgångsläget senast. I det här exemplet är antalet dolda enheter 100. Ställ in storleken på det helt anslutna lagret till antalet klasser. Vi skriver en klassificering i LSTM, så vi måste definiera antalet klasser. Du behöver inte ange sekvenslängden.